6261, grafen visar i är lika med, ska bara i är lika med c dividerat med x. Frågan i a är, för vilka positiva x-värden i är större än 4? Så vi pratar här i-värde som är 4. Och vi pratar om alla dessa värden uppåt. Och vi pratar om x-värde bara. Så det måste vara x är mindre än 1. Alltså när x är på väg dit upp till 0 då, om man ser så. Därför är det bara positiva vi pratar om. Så blir det högre och högre här. Och så att ni ser vad jag skriver där. B då. Så har vi i är lika med c dividerat med x. Vad är frågan? Bestäm konstanten c. Om jag kan leta efter exakta punkter där som jag kan använda. Jag har ju 1 och 4. Och sen 4 och 1 som ni ser där. Här är det en av dem. Det går bra också här ju. Ja, det är bra också. Så vi kan prova allihopa dessa. Så har vi, när är det 4 är lika med c dividerat med 1. Så har vi c är lika med 4. Det gick bra. Eller vi har ju 1 är lika med c dividerat med 4. Nu är den här punkten som jag använder. Så multiplicerar båda led med 4. Så har vi 4 är lika med c. Det gick också bra. Så har vi 2 är lika med c dividerat med 2. Multiplicerar vi båda led med 2. Så har vi c är lika med 4. Så det funkar till vilka punkter som helst. Så det kan vi konstatera att c är lika med 4.